Jag vill filma mig spel. Jag tror jag klarar det på det. Oj, jävlar, här blir det smalt. Den där klarar inte jag. Varför är ni så tysta för? Det är spännande, det är ju lite spö. Nu får vi börja om. Åh, fy fan. Hur länge ska jag på så här? Tills du klarar 3:an i alla fall. Kolla hur långt du kan klara. Måste jag efter 3:an? Ja. Ja, jag måste börja om. Ja. Jävlar. Är det lugnt för den här nu? Det är riktigt lugnt. Här, tar det riktigt lugnt nu. Jag känner på bättre igen. Ja, det vet jag med ljus. Jag måste koncentrera mig. Jag kan inte göra. Nej, du får. Jag orkar. Det är jobbigt. Stäng Jag kan inte. Nej, det var inte